Göra det man vill och det man känner för. Helt rätt. Tänk vad kul livet hade varit om alla hade tänkt så. Och gått all in på sin dröm direkt. Tjena David. Tjena. Här står du med en KitKat utan motor. Ja. Den gick upp i rök. Det är så illa alltså. Ja. Nej, det är inte så farligt. Det var nog lite olja på den när vi var på Knutstorp och körde. Det är den som står där då alltså. Ja. Time attack. Ja. Gick där revstagslag då. Men det är inget större problem. Då får vi upp igen. Jag tänkte att du får liksom berätta lite här sen om den här, så vi slänger ihop lite schyssta vinklar och lite schyssta närbilder på det här. Mm. Och så pratar vi lite och berättar lite om bilen tycker jag, för det är en jävla fräck grej det här. Stod här och skruade lite. Ja, precis. Och nu tänkte jag att nu får du ju faktiskt ta och berätta vad det här är för någonting. För första gången jag såg den rullandes i stan, då trodde jag ju helt klart att det var en Radical. Mm. Men det är inte helt fel. Nej. Nej, det är många som tror det. Ja. Och det är väldigt likt. Mm. De byggde Radical, kom med den första 2000 någonting. Mm. Och den här är en kopia av den som Westfield i England har gjort. Okej, okay. Så det är en Westfield han har. Ja. Mm. Gjordes 70 stycken på en fabrik. Mm. Sen är det några ihopbyggda och ja. Några krabbade. Några krabbade, ja, precis. Så det finns ju, vad jag vet, 2 i Sverige. Och en står här utanför Kristianstad ute i skogarna. Ja, precis. där man minst anar det. Ja. Och den andra är i Västerås. I Västerås, mm. Okay. Ja, det är en bit emellan där nu. Precis. Ja, det är ju fräckt. Men ingen motor är någon som sagt. Nej. Nej. Den pengarna är slut och däcken är slut och motorn är slut. Det är lite dyrt det här. Ja. Det är det. Mm. Tyvärr. Det är alltså motorcykel motorer är dyrt. Mm. Och ska man då tredubbla effekten så blir det kostar det då. Ja. Men om vi sammanfattar lite vad det är för bil. Alltså vad är det för. Hur ska man börja? Hur ska man förklara bilen? Liksom? Hur kommer den när man köper den? Om vi börjar då. Färdig eller i miljoner delar. Eller i miljoner delar. Ja. Okay. Och då är det ingen motor, inga bromsar, nej. Inga fälgar, inga däck, ingen el. Det är bara själva baljan. Ja. Mm. Sen får man såga ut alla hål och okay. Lägga mycket tid. Mm. Så man kan få det lite hur man vill när man köper de här kiten. Mm. Ju mer man betalar, ju mer delar får du med. Ja, exakt. Och vad har du valt att köra för motor då? En hojmotor var det ju. Ja, det är en 1300 Suzuki Hayabusa. Mm. Med stakar och smidda stakar, uppfällstakar och smidda kolvar och ventiler och titan retrainers och väldigt mycket jobb nedlagt på kopplingen i och med att den ska tåla så mycket effekt. Ja, det är sånt.
Heavy duty, grövre axlar i växellådan och doggarna är slipade i lådan så de inte ska tappa dem av belastningen. Bara ska smälla i nästa växel liksom. Precis. Mm. Och så ett torrsumpssystem med att det är i en bil. Det är väl receptet. Det är receptet för att få ett vinnande koncept liksom. Precis. Men hästkraft då? Vad snackar vi då? Har du några uppgifter på det? Ja. Mm. Tanken, målet är 550. Och det 550. Det finns då, på bakhjulen då. Ja. Men vi har laddat 1 och 3 och då gav den 350. Okej. Okay. Så lite justering och lite laddtryck så kommer det. Och den väger? 500 med mig i och en dator och en schysst skinnpaj. Ja, en schysst skinnpaj. Ja, det rör ju på sig. Ja, det är Du hade lite uppgifter på... Ja, 0 till, eller inte 0, 100 till 200 på 5,1. 5,1 sekunder. Med tre växlingar. Ja, och vad var det du sa Ferrari Enzo gjorde? 6,5. Ja, det. Bugatti Veyron 4,8. Ja, du ner dit får vi. Ner dit måste du, innan du gör upp liksom. Ja, precis. Ja. Men alltså, en sån här bil, vad är det som får en till att helt plötsligt börja med något sånt här? Eller liksom, hur kommer man in på den här banan att ja, men jag kör på en Westfield med en kitkar överhuvudtaget? Ja, jag önskar att jag hade kommit in på den tidigare. Ja. Just med att bygga och fixa med bilar. Det är många som är intresserade av det. Mm. Många ser det och det är jätteroligt att dela med andra. Mm. Men, nej, det är väl racingen. Börja jobba och sånt fick det bli en Volvo 240 och försöka göra den lite racing. Börja någonstans liksom. Ja, precis. Mm. Det ska liksom vara hårt och tungstört och tungbromsat och svårstört och det ska vara fullt race rakt ut. Och då hamnade valet på en Westfield. Ja. Och varför blir det inte en Lotus eller något sånt annat då? Som många andra kör med. Du tänker på sån här Lotus Super 7? Ja, till exempel. Och, ja, andra mina små liksom... Ja, jag har varit inne på det också. Men då har du motorn längst fram och du sitter längst bak. Mm. Det är som att köra traktor. Med lastare. Ja, just det. Nej, men det blir... Ja. Jag tyckte detta var mer riktig racing. Mm. Så att det var väl det. Som alltid har lyst i ögonen. Mm. Men sen har du lite egna lösningar med, eller rätt många egna lösningar egentligen. Ja. Kan vi börja med ditt växlingssystem? Ja, det kan vi ha. Ja. Det är ju, jag tittade på många i England. Mm. Svindyrt, det var från 20 000 och upp. Mm. Elektriska, pneumatiska, hydrauliska och olika störningar på det. Så jag tyckte att det kan inte vara så svårt och så avancerat. Nej, men det finns det motorcyklar, quickshift och lite så. Så jag började. Sen hittade jag ett stödrum till rally. De kör säkert lådor. Mm. Men de körde på ett annat sätt. Men jag mejlade dem och lyckades sälja in min idé. Så de programmerar om efter vad jag tyckte. Den här lilla lådan då. Så de säljer den all. Som man kan sätta i rallybilar och diverse annat. Då har de där ju att tacka då. Ja, precis. Då får du sån här royalty varje gång de säljer ett sånt kit. Ja, men jag fick ju grejerna och supporten jag behövde. Ja, det är bra. Men du snackade någonting om att det var från ett tv-spel, eller vad var det du snackade om? Ja, paddlarna är från en simulator. En kille som gör simulatorer i Tyskland. Det är fullt kolfiberkit med neodymagneter och grejer. På riktigt. Och så lite, en liten kompressor och en tank och lite pneumatiska ventiler och en cylinder. Mm. Sen, jag har inte behövt justera det, bara fungera. Det bara funkar. Kör det closed loop så det går inte att missa en växel och det går inte att växla fel. Nej. Right. Ja, det har varit kul för det funkade. Mm. Det är så. Ja, det är häftigt att kunna tillverka egna grejer och få det till att funka. Ja. Det är och lite... jag ser det här bakom, det är inte bara en BH. Jag har lite annat med. Som... Så ligger det något roligt uppe på taket där med som man är lite nyfiken på. Ja, det man var ser nästan med det. Fick ju det en söndag. Ja. Jag tänkte vi måste prova. Man får göra en ritning och en liten form och se hur det skulle kunna tänka sig ut. Ja. Sen får man se om man kan använda den till verkligheten sen. Det tycker jag nog du ska satsa på.
Den och en kokpizza. Ja, det är sprit. Framtiden erbjuder oss. Ja, framtiden. Vad händer? Vad händer med motorn nu då? Vad händer? Vad har du för planer inför nästa säsong? Planerna är väl att motorn är bra som den är. Mm. Så den ska lagas, alltså renoveras och okay. Ses ihop. Mm. Den har gått fantastiskt. Mm. Så det är väl egentligen att få ut lite mer effekt. Kanske flytta effekten lite. Laborera lite med kamaxlar och fintuna den. Mm. Så det är ju rätt så stor turbo på den och sånt som jag trodde skulle bli ett problem, men det funkar bra nu. Otroligt. Mm. Det är ju nästan inget vrid alls, bara hästkrafter. Ja, det är frikt. Man kan få det till att funka så och ändå behålla väghållning och hela köret liksom. Precis. Mm. Inga överraskningar. Nej. Så det är väl, det är ju som byta, ska jag få byta fälgar och det var svårt att författa det, så det blir ju från racingvärlden med centrumbult. Mm. Så då är det centrumbult du ska börja tillverka nu. Precis. Det var det vi stod innan på. Precis. Och så stod vi i datorn där. Så det blir till att svarva och fräsa nya hubbar. Mm. Och muttrar. Så vill ni ha tillverkade grejer så är det bara att kontakta David. Ja, fixar han dig på studsar. Alltid i världen. Ja. Det är väl den största planen. Och sen är det väl att förbättra sig på de här Time Attack-tävlingarna som jag har kört. Mm. Det låter som vi får åka på lite Time Attack-tävlingar nästa år kanske. Ja. Och så måste vi ut här i skogarna här och köra några riktigt schyssta filmer till våren. För det, det kommer bli, det kommer bli bra. Du är nöjd att lägga pratglad efter en åktörd. Tror du inte? Nej. Ja, det är fan inte mycket som har betit på mig, men det får vi se. Nej, det ser jag fram emot. Vi slår vad om det. Ja, vad ska vi slå vad om? Vi får ju ta med det på filmen sen så de kan följa upp det till våren. Precis. Vi får ha någon bra vadslagning. Ja, ja, visst. Har du något att komma med, Mange? Ja, men då får vi, då måste vi veta när jag har fått nog. Du måste ha något tecken på att man klarar inte. Ja, det får du vara så ärlig som du säger att det var över dina förväntningar. Ja, ja, men det... Ansiktsuttrycket kan man säga. Ja, precis. Men vi får slå vad om någonting. Om, ja. om jag mår illa efter uppdragen. Ja, fast det vet jag inte. Nej, vad ska vi köra? Men, nej, men om det är värre än vad du trodde. Och hör, så får du sätta en skala på 1-10. Hur mycket värre än du trodde det är. Ja, vi får se. Ja, vi funderar på det. Vi kommer fram till någon bra vadslag. Ja. Ni kan ju skriva i kommentarerna. Den kan skriva i kommentarerna vad vi ska slå vad om. Det tycker jag det är bra. Jag går med på nästan allt. Ja. Nej, men det får vi köra på, tycker jag. Ja. Ja, det är en bra idé. Ja. Och sen får vi ju säga faktiskt att ett av de största priserna du har vunnit än så länge måste ju vara Race of Island, bästa udda bilen. Ja, precis. Den står ju otrovärt här på hyllan. Ja, jag vet. Så det var ju första pris kan man säga. Ja, jag menar det. Kan vara repris nästa år, du. Ja. Ja. Det vet man aldrig. Nej, så det är... Time Attack-en borde fler åka och titta på. Mm, det hade varit kul. Vi kan få försöka få ut det lite till offentligheten, tänkte jag. Men till folket så att de ser lite vad det handlar om. Precis. Mm. Man kan gå in på Facebook, deras Facebook-sida timeattack.nu och titta. Det är väldigt gemütligt och trevligt och man tröttnar inte när man står. Nej. Och så är det dyrt med om man ska syssla med. Ja, men det är ändå... Jag kör de 4 deltävlingar så det är inte så. Nej. Och det är häftiga bilar. Mm. Ja, vi får nu sticka på lite mer sånt till våren, tror jag. Eller nästa säsong. Ska vi, innan vi avrundar, ska vi ta en liten titt på vad det är mer här i garaget? Jag tycker det. Vi plockar ner den här och så kollar vi lite. Vi kan börja med motorn som står här bak innan vi går över på bilarna. För det här var ju lite intressant, va? Ja. Här har vi, ja, det ser jag, ja, du får förklara. Ja, det är ju till min 242 som var potentiellt tänk till Time Attack-bil. Mm. Men allt händer. Det kommer en Westfield emellan. Så jag har faktiskt sålt den till en kille som ska köra drifting. Ja, vad fan. Som ska satsa. Ja. Så den har man lagt ner sin själ i den här motorn. Så där är, den lämnar väl ja, utan vidare 800 som den står. Och vad är det som är speciellt med den här jämfört med en vanlig turbomotor? Det är ju något annat också på denna, eller? Vi ser ju här. Men, det är någonting här under. Kompressor, ja. Ja, precis. Den ska där ju sitta en turbo också.
Så där är kompressor och turbo med andra ord. Ja. Ja. Och då är planen att kunna köra det samtidigt med den här lilla modellen. Då har du lösningen på då. Ja, det är tanken. Och den ska sitta i insuget på torven och du vanligtvis sätter luftfiltret. Mm. Sen kommer kompressortrycket in här. In där. Okay. Alltid. Så du får både laddtrycket från torven och kompressortrycket, ja, om man säger. Sen får man ju moderera lite var man vill ha kompressor. Så att det blir jämnt, ja. Då stänger den denna pneumatiska ventilen. Ja. Stänger spjället så har du kompressorladdtryck. Ja, ja, ja. Så ett kilos kompressortryck. Ja. Sen när det börjar kliva upp, när torben vaknar så det går upp till 1,1, 1,2 eller något sånt. Då öppnar detta spjället igen. Så ja. Så har man fritt flås. Just det. Släpper du gasen och går på igen så stänger den. Mm. Så har du kompressor med dig igen och så vidare. Det är annars spännande. Annars är en gammal Volvo-motor. En gammal rörblockare. Ja. Ja. Full av betong och elektrisk vattenpump. Och ja. Standardkonceptet liksom. Stor jävla bork till vevhusventilation. Ja. Ja. Ska vi gå vidare och se på bilarna med här? Det här var ju lite annat roligt ju. Börja med Volvon här. Ja. Den är rätt så ofärdig eller inte så komplett om man säger. Nej, men den är, har varit ihopskruvat och gjort ljudinställning och varit rullande och så. Så den skulle isär och lackeras och sättas ihop. Mm. Och där ska det inte i så mycket grejer. Det är lite stolar och annat. Mm. Byggt en kolfiberinstrument på ädda tiden och försökt hålla det lätt men stabilt. Just det. Du har gjort det hela komplett då. Ja. Mm. Det är lite fräckt. Och sen det största på den bilen i ombyggnad egentligen i karossmässigt, det är ju framvagnen. Okej. Okay. Som är som man ska komma åt och greja med den när man är ute och kör. Mm. Och lite vridstövar och allt vad det nu innebär. Mm. Ska vi gå vidare till nästa? Jag har en gammal klinod här med. Ja, visst. Mm. Gemensam vårdare. Ja. En gammal Mausa. Ja, en 190 diesel. Ja. De är inte... Nej, det är dags att vakna nu. Ja. Klockan är sjöld. Ja. Nej, den är lite rolig. Ja. Det är ingen värde i dem och det är inte så många som... Är det inte det längre? Är det inget värde i en sån här? Jo, det är det, men det är ju inget som jänkar och så. Det, nej, nej, de är nej. Inte riktigt otrovärda än, de här. Men de blir kanske, det vet man ju inte. Ja, en ägare. Mm. Hur långt har de rullat? 2000 mil eller något. Oj. De körde inte så mycket för. Nej. Vilket man kanske kan förstå. Ja. Så det, nej, den är rolig. Ja, den är lite frik faktiskt. Det är som sagt inte varje dag man ser en sån. Nej, jag tycker den är rolig som gammal del. Jävla snygg klädsel måste jag säga. Det är något sånt här överdrag de har kastat på. Eller? Ja. Säkert som ny. Under, ja. Ja. Och sen har vi något annat här. Ja. Något japanskt. Precis. En gammal M23. Ja. Det har vi ju alla sett någon gång i tiden liksom. Precis. Ja. Och den är ju väldigt väl bevarad. Ja, den ser fräsch ut. Så det är... Min flickvänns brors bilar, dessa två, men de står här och jag fixar med dem och ser till så det går rätt till. Så den lämnar snuden till 700 på hjulen och 900 newton. Och det kan man inte tro när man kollar på den, för den är rätt standard i utförandet. Det är väl stolarna som skulle kunna skvallra om det kanske i så fall. Annars är det inte mycket att... Ska vi öppna huven så de får se vad som det finns? Det syns ju knappt där. Knappt där heller? Nej, den är rätt så standard. Lämnar bra. Förutom en jätteturbo som är här. Ja, jätte och jätte. Det finns ju större, men den är ju rätt så rejäl. Ja, den är på sitt yttersta. Ja. Så har vi en oljekylare som gömmer sig där inne. Ja, nej. Här fanns lite roliga grejer att kolla på. Ja, så är det. Den här är där ju powerflex-duschningar och coilovers och större bromsar och allting. Hela kitten sånt om. Den går ju över 300-strecket utan problem. Mm. Det är ju sån utväxling på den så den är ju toksnabb i hastighet. Mm. Men den, jag tycker det är roligt med en MK3.
Ja, de blir ju mer och mer ovanliga faktiskt. Ja, det är lite den eran med pizzaräsers med de här, vad är det, Camaron jag tänker på, de Z-körterna. Ja, det är lite, lite samma stuk är det ju faktiskt. Det börjar komma mer och mer. Mm, mm. Alla, ja, kan inte ha likadan. Vad sa du? Nej, alla kan inte ha likadan. Nej, så är det ju. Och de här MP3-orna blir nog med mer och mer värda pengar, tror jag, skulle jag kunna tippa på. Det kan tänkas. För MK4-orna har ju börjat stiga, så det är galet nu. Så det vet man ju aldrig vad det blir av MK3-orna. Nej, så har ju lite planer på den med. Och vad är planerna? Planerna är väl 1000 hästar. Det är det, ja. Och böller. Mm. Grejerna finns, men inte tiden. Färdigt till 2018. Ja, precis. Ja, det går. Ja. Det går, men vem vet, kan man se den i Osby, ja, 2018? Precis. Det är inte omöjligt. Nej, nej. Får vi se? Mm. Nej, vi får besöka det här stället till våren igen. Se hur långt vi har kommit. Ja, precis. När det är fint väder ute och grönt på träden och torra vägar. Och ja, precis. Så får vi ut och bara köra järnet på ja, de orangea sakerna. Mm. Jag tror jag kan bli bra. Det tror jag med. Vi bor nästan grannar med så. Precis. Ja. Det är ju bara 5 minuter med den. Ja, med den. Precis. 20 minuter med en vanlig bil. Ja. Ja, men det gör vi. Ja, det är bra. Jag tycker vi tackar för oss där. Och tack för ett trevligt besök. Och ja, det var roligt. Bra pratstund. Du berättade mycket om bilen som man inte visste om. Och det lurar vi på ett sen. Ja. Ja, vi ser fram emot våren, tycker jag. Och som sagt, kommentera gärna där nere vad ni tycker att vi ska slå vad om. Ja. Så får vi se vad det blir helt enkelt. Lyckas skrämma dig. Ja, precis. Ja, tack så mycket David. Tack. Tack.